bästa starten. Det är väl att ställa in i kanten och så är det då Fransén. Fransén, ja, han får nöja sig med en andra så länge på ytterkanten. Leonsson håller hela vägen runt. Axel då, ja. Prövar han att lägga ut bakhanden lite. Där har vi en som ställer sig åt sidan, det är Jakobsson Sedin. Det är ju lite tråkigt, Alex Jakobsson Sedin hade ju en inte bra andra plats. 12 poäng med sig, nu är det då på en femte. Leonsson, nu vill han åka fortare. Axel ställer sig på tvären. Då kommer Daniel klar och går upp i len igen. Leonsson då på en andra. Men Fransén vill också vara med och leka. Fransén då på ytterkanten. Men Axel klarar att fortfarande avhålla tredjeplatsen då. Leonsson på en andra just nu. Klar då. Daniel klar. Ja, det finns 9 poäng.